är ingenting för mig. Alltså, jag orkar inte stå och gräva i grejer för att hitta något fynd. Nej. Absolut inte, jag är inte en av dem. Alla sitter hemma och undrar, vad är det Marie köper? Vad är det som gör att hon ser så snygg ut? Vad köper du dina kläder någonstans? Jag blandar rätt mycket. Det är allt från grejer jag har köpt när jag varit ute och res till H&M, till Zara, till Topshop, till MQ, till liksom lite så här designer grejer. Så jag shoppar runt lite överallt.